Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Mario Race här på Extra kanalen. Vi har med oss Elias, Adam och shit, jag kör i olika riktning nu, kraftar också. Och mig. Vi kör. Hej. Kör bara igång, Marcus, ja, vet vad du säger. 20 minuter, den som vinner mest är regna. 70:e avsnittet. Jag tror det här är typ så här 37:e avsnittet eller någonting. Bara, det känns som vi har spelat in så mycket mer. Ja. Och det får man tänka tillbaks på när vi körde Worlds Adrift alltså, Marcus. Ja, ja. Det var härliga tider. Oj, förlåt. Den. Det var jag. Nej, jag vill ha... Ja, jag fick den ofta. Jäklar. Ja, det var ingenting nu. Jävlar, men det bara flyger vi. Nej. Nej, så får Kaizo block. Åh, så jävla snyggt. No, för någon gång hoppade jag in i det blocket, men jag såg att det var där. Oh, varför var det inte en checkpoint här? Ja. Ah. Åh, oh, shit. Jag trodde inte jag nådde, jag trodde inte jag klarade. Nej, Kaizo block. Gud, jag du träffade av Kaizo blocket. Okej, okay, nästa area. Okay, okay. Det var så easy. Oh crap. Ja, det var Kaizo block här, så det var någon som dog här. Ja, jag kan inte ens gå över. Den var blockerad helt. Inga checkpoint än, eller? Nej. Där, måste jag säga. Men Luigi har kommit långt alltså. Jag gillar inte det. Jag gillar att Luigi har vunnit. Nej. Fan, vi är ju precis här. Oh, saftigt. Nu, kolla där. Hade vi kört en bana till i det förra avsnittet hade jag inte blivit nollad. Nej, men nu körde vi inte en bana till i förra avsnittet. Så du blev nollad. Nu ska jag vara tyken, Marcus, mot dig. Ska du vara tyken mot mig nu, Ara? Du ska vara tyken mot dig. Ja, men var tyken mot mig då. Jag försöker vara tyken mot dig, Marcus. Ja, fan. Du får ge vara tyken istället för att säga att du ska vara tyken då, tykta jävel. Ja, men jag kanske tar tag i dig nästa match, Marcus. Vem vet? Okej. Men jag ska inte hold my man, you know. Jag gillar att kraftans såhär migubbe har fastnat i en pipe. han kom inte loss. Han tog med sig pipen. Ser du? Ha. Jävlar, vad tycker du? Bröt mot reglerna. Ja, exakt. Igen. Jävlar. Jag dog på grund av att du bröt mot reglerna. Är du säker på det? Ja, för jag var sist och jag hade inte fått den på mig om jag inte var sist. Fast jag var ju sist i majoriteten. Alltså gud, ja, det kommer Twister sen med istappar ovanför så. Alltså samma ställe dog jag igen, jag hatar det. Nej, här. Men oh! Oh, jag var nära på mig på mig. Nej! Ja, ja, skojar du mig? Det där är ju typ helt omöjligt. Oj, det gäller ju bara att någon kommer före en. Ja, oh, vi fan. Ja, oh, exakt. Yes. Oh, nej. Nej. Eller att man gör så där. Så ser man ingenting. Så jag får stacka mig särskilt ner. Ja, det var spikar där. Eller jag menar, det bara falla ner. Jag ska hoppa ner här. Ska vi se om det finns spikar ner. Oh, nej, nu är det någonting. Råkar någon trycka på home-knappen? Nej. Nej, Adam åkte ur. Adam råkade hoppa. Jag kraschade bara. En error has occurred. Ah, nej! Jag var så nära på att komma in i pipe. Du kan, Marcus, du kan hur mycket du vill, men jag vann ändå. Jag vet inte vad som hände. Varför blev jag kickad? Det laggar ju ingenting. Ingen aning. Ingen aning. Det blir ju typ om man råkar bara, typ, råkar man bara nudda atomerna på home-knappen. Nej, men jag nådde ingenting. Jag kommer in här igen. Ja, vi väntar det. Yes. Ja, jag håller på att connecta nu. Där kör vi. De har nuddat atomerna på home-knappen. Okej, okay, jag gillar att det är i fel ordning nu.
Oh, fan. Nu är vi meka. Meka. Make så är jag fall på skolbordet för fan. Och det är make. Make. Ja. Make money, money, make Mario. Money, money, money. Make. Mario make. Mario money. Det här ser ut som en bana när man vill göra så här. Ja. Man väntar och sen kör man. Hej. Och så studsar man på den där snubben. Nej! Och lavan. Nej! Ja, det här är nog... Antingen tajmar man det. Nej, den går, okej, den går ner. Ja, mm, så den som är först här, kör nu. Oh, shit, alla här. Vem är jag? Nej, men jag är Mario, okej. Okay. Jag försökte vara snabb. Nej. Nu kommer det inte gå. Är det du som är Toad, Captain? Man kan stå här. Nej, jag är blå Toad. Rosa. Nej, du, hur? Hur dog jag? Kan jag checka? Ah, okej. Okay. Checka. Checka. Åh, oh, tyvärr att du hoppade direkt! Nej, jag var vid pipen och så var det en eld som sprutade åt höger och jag stod bredvid pipen och dog. Jävlar. Den spanen var ju grym också. Jag är vid pipen, jag kom in i den. Nej. Men vadå? Alltså, på pipen finns det ingenting. Har någon kommit in i pipen? Ja, ja. Kraften. Ja, fan jävla kraften alltså. För mig så är bara hela skärmen full med lava och det står please wait. Ja, för mig med. What? Ja, är den... Jaha, då är det för att någon kom in först. Ja, nej. Det. Ja, den måste vänta tills den går ner igen. Jaha, så den resetas inte? Nej, den resetas inte. Men vadå, det borde ju vara det borde vara en subworld, eller? Det är det. Men är det någon... Jag ser ingen som är här inne och lever. Nej, exakt. Det är det jag menar. Det är det som jag säger. Är kraften i subworlden? Det måste han vara. Okej, han måste bara tajma det när han kan gå igenom. Helt enkelt. Ja, för jag ser bara Mario och mig här. Ja. Ja, jag är Mario. Var det? Ja, och då hej, är... trevlig rakas. Och vem är Luigi som kommer här nu? Det är jag. Ja, då är jag... Ja, det är bara kraften som är på den andra sidan. Så han måste bara testa gå igenom pipen tills han vinner. Ja, eller tills han dör. Men, ja. Jag kan säga när den är som lägst, eller när den börjar gå ner, liksom. Nu går den neråt. Kan ni se mig? Nej, nu går den neråt. Nu går den neråt, nu går den neråt. Alltså, det är inte samma lava, den som går jo, ner. Det är samma lava. Ja, för kraften, ja. Inte Foss. Ja. Nej, nu är den som lägst. In. Nej, nu är den upp igen. För jag verkar inte kunna styra överhuvudtaget. Nej, men alltså, ser du överhuvudtaget liksom lava ytan? Ja, den är täckt över hela skärmen. Ja, för i så fall är det inte den här. Jaha, så du är en please wait-skärm? Ja. Ja, vänta. Bara ja, exakt, det har bara buggat. Alla vi måste dö. Ja, vi borde bara... Eller vi borde bara give up istället för att ja, det, vi borde den bara verkar vara broken. Ja. Ja, jag försöker give up. Jag vill också lägga till en ny regel, by the way. Eller ja, det är en förlängning på en regel. Om man får en one-up i en bana så vi give-upar så tycker jag inte man borde få den. Nej, banan ska klaras. Ja, exakt. Okay. Ja, den ska bli klarad i alla fall för att man ska kunna applicera poäng. Ja. Men om man förlorar tiden, räknas det heller? Jag tycker inte heller man ska få. För det tror jag vi körde med Elias som man fick. Jag kommer inte ihåg. För kom du inte ihåg den vi klarade? Det var en bana vi inte klarade så jag gick till one-upen istället och tog den. Just det, och då fick du en halv poäng. Jag tycker det borde vara tillåtet. Ja, alltså det är ju sällan... För give up är ju såhär, vi ger upp på den här banan. Att dö, då har vi ändå gjort vårt bästa. Liksom. Annars... Nej, det är omöjligt. Det kan ja, one-ups tar jag. Alla. Fan. One-upsen är mina. Vad fan, spring! Det går inte. Det nej, men flytta med att vill damage boosta. Ja. Jag har ju tänkt på det tidigare. Vad skit! Och så klarar han. Åh! Jag klarade det igenom! Vilken jäkla tur. Men alltså hur klarar han det här riktigt? Det är ju mycket skit som helst. Alltså det är en som måste vara. Du får inte vinna nu, Marcus. Jag tror inte det är sådär man ska... Det är omöjligt att man kan klara sådär på sin alltså det efter det... Alltså jag dog direkt efteråt, men jag kom till målet, men det är sinnessjukt mycket skit vid målet. Ja, ni kan fortsätta där så. Du, jag ser att du håller på med en jävla dev-vägen nu. Och i subworlden. Sådär. Vad fan? Så, tack.
tog du allting? Ja, jag letar efter den här i Overworld. Ja, men vi ses, grabbar. Kan du? Ja, det är stjärnan man vill ha, helt enkelt. Ja. Ja, exakt. Och den snodde du från mig. Den snodde inte jag, vad fan. Mario som var här med mig förut snodde den. Åh, fanns den där uppe? Nej. Det säger alltså, va? Det är då. Kan den blåa snubben? Nej, jag är så kass på det här. Då kör jag för dig. Nej. Nej, det är hur mycket saker som helst där. Ja, det är hur mycket som helst. Jag så... Fan, det går att komma igenom ensam. Du måste bara hoppa. Nej, det måste vara någon som är framför dig. Och nej, du kan hoppa igen. Och nu dödar han dem. Nu går det definitivt. Vad händer nu? Han dödar Thompson. Nu är det bara att gå under. Nice. Nej, skott! Jaha, det här är damage boost. Ett enda skott! Fan, om de vinner nu så fan ska de fatta. Nej, jag alltså. Kör på stjärnan. Oh shit, nej, det här är ju... Du måste ha stjärnan eller någonting. Det är helt sinnessjukt mycket grejer. Jag såg liksom vägen in. Eller, du måste i alla fall ha en... Nej, jag missade. Jag tror det går. Men jag är, alltså jag har dött 4 gånger. Jag har dött hur många gånger som helst. Ja men alltså i att ta power-upen, det är det. Oh, shit. Jag dör för att trilla ut ur kanten. Nej! Ah, det är lilla storan. Ja, du kom in från det hållet. Ja just det, Adam tog en one-up. Nej, jag tog inte bara en one-up, jag tog typ 50 one-ups. Jävlar, då får du 0,5. 0,01 för varje one-up. Ja, själv vinner man på riktiga poäng då. Eller just det, hallå, jag räknas när man dödar massa fiender på namns. Eller nej. Bara okay. Bara svampen. Bara en svamp. Just det, en svamp är det bästa som är. Ja, men ni kan ta era pitty ja, men jag är inte nollad längre, det är det som är det sköna. Det är bara den som har oh, nu har vi ju fan potential att nolla krafta. Exakt. Nej, får inte hända. Tack. Ja, ah, vi ska döda 10 gumbas. Gör ni det så går jag till målet. Där var en... Kan du... Jag farmar gumbas här. Shit! Ja, ah, vi behöver P-switchen. Okej. Okay. Oh, okay. Ah. Nej, jag dog där. Mm. Ah, jag dog med PS-switchen för gumban tog mig. Hur har vi inte dödat 10 än? Jag fattar inte. Ja, det är små. Ja, vi måste döda de små, inte de stora. Ja, jag gör ju det. Jag hoppar på en och sen tar jag ihjäl de små. Det är om de här stora heter något annat. Dela ut. Jag trillade ner. Nej, de har PS-switchen. Ja, han klickar på den. Gumban klickar på PS-switchen. Det är 5, det är röda pipesen med typ 700 gumbas så att, Men någon har klickat. Vinn inte Marcus. Gumban utan PS-switchen, utan PS-switchen. Jag studsar på gumbas som kom ut ur rören hela vägen bort och tog den här grejen på vägen. Wow, det där cool. Var typ det snyggaste jag någonsin gjort. Det där måste ni kolla på efteråt. Jävlar vad sjukt. Den kanske är värdig att göras montage av. Ja, jag tänker bara klippa ut den där. Det var fan sinnessjukt fint. Oj, just det, jag ska ha poäng. Ja, och du får gärna starta igång nästa match. Ja, det är det. Bra. Åh, fy fan, vad fin. Jag kan bara förstå det. Du bara gled längs alla gumbas och så bara... Och som bara, bah, ja, för mig kändes det som att det bara regnade gumbas och så på något sätt höll jag mig uppe bara. För det var helt tomt under. Så det var jätte... Oj, förlåt. Jag skulle göra så här, ja. Jag var där. Jag tror man ska upp här, va? Vem var man ju? Det är någonting uppe man ska hämta. Ja, man ska upp. Mm. Oh. Men man ska ut sidan. Så är.
Där. Nej men samma sak gjorde jag igen. Det här. Oh, jag måste ta mig tillbaka utan att ta på mig den här hjälmen. Eller vänta, ta fram. Vänta, jag kan damage boosta tillbaka. Om du slår fram skalet och så använder den här som hjälm. Eller skit i det. Du borde spanna en ny när du sätter på den som hjälm. Om det inte är en som bara ligger. Ja, men du kan hoppa tillbaka. Vilken jävla Mario står här. Ja. Fan. Jag måste vänta ett nytt skal nu. Men alltså, Dennis, jag hatar. Och så klarar han det. Du. Ja, oh, det är jävla. Dåligt. Nej. Okej. Okay. Han tog direkt efteråt. Men alltså, jag har gjort samma sak fyra gånger. Kan inte ni bara kasta ner ett skal? Jag sätter en isplatta. Hur lever de, Marcus? Vi är på lever de? Ja, så måste jag skaffa en ny sån. Oh. Ja, den hamnade på fel. Nej. Alltså, jag hatar den här början. Mm, oh, okej, jag har kommit vidare. Hej. Hej. Okej, det enda du fick var en sån. Men vad fan, vad var checkpoint? Någonstans är den uppe bara. Ni gick ju något helt annat ställe. Ni gick ner. Jag tror man kan gå två man vägar. Måste upp, alltså. Fyra. Jag trodde att man kunde gå båda vägarna. Ja, jag tror den andra vägen var den rätta. Det är boost här som är i vägen. Jag kan inte, jag måste där. Skojar. Jaha, man ska upp där. Okej, jag måste bara hoppa där. Jag trillar ner här. Jag hoppar olika, men de tar mig ändå, alltså. Vad fan, du checkpointen någonstans? Nej, vad fan! Och så skjuter de unikt också. Yes. En dörr och en pipe. Jag tar pipen. Spring! Fan. Jag kommer inte upp. Du knuffar mig. Den lilla farten jag fick av att studsa till det, alltså. Kunde jag inte kompensera för, alltså. Nej. Åh, det var fint. Okej, det här är svårt. Men det kändes som du sa, det här var flatt. Nej. Jag har ju aldrig kommit förbi första delen, så det är ju... Åh, oh, gud. Okej, okay, jag har kommit förbi här. Okej, okay, det här blir lite lätt. Ja, tack! Nej, vad fan stod inte i vägen? Vart är ni? Du stod i vägen som fan, jag hade kämpat som fan på den där jävla skiten. Och så kommer det fram en Mario. Och så är jag tvungen att knuffa den här i lavan och hoppa. Alltså, fan. Du bara döda mig. Har de här gått i osynk? Ja, de är osynk nu. Oj, shit vad osynk de är. Men fan alltså, jag var så jävla där victory. Marcus. Oh. Fan, jag vet inte vart ni är. Alltså, det här är inte så roligt. Vad händer? Varför är Mario alltid i vägen? Det var inte, du kunde lika gärna inte varit där. Du kunde lika gärna inte varit där. Hoppa på mitt huvud. Så klart. Ett. Alltså, man kan gå åt så många olika håll på den här banan. Nej, det finns bara ett för oss. Ja, det är döden. Ja, jag... Det här rör inte in till en bossfight. Hey. Jag bara... Alla, fan! Jag sa istället. Oh, nej, det jag hoppade alldeles för... Nej, jag dog. Ingenting hjälpte oss. Är du där uppe, Aran? Jag var där uppe. Alltså, jag måste ha råkat välja en där. Fan vad jag stöv att det kom fram en jävla Mario mitt i allting. Fan. Nu är jag där igen. Fan. Alltså, jag vill nästan att ni ska se det här. Alltså. Jag vill att du ska se våran smärta. Nu är jävla Mario! Vad är det för dig för fan? Du är en jätteosynkare. Vad är det för obstacle ni försöker gå över liksom? Åh, oh, shit. Kulna. Huppa då. Huppa. Okej, huppa då.
Huppa Marcus, huppa! Åh jävlar, det är ännu mer åt helvete här. Men det är inne i en park, jag har kommit längre än jag någonsin har gjort tidigare. Åh, det finns en checkpoint här! Min första checkpoint, yes! Jag är vid en annan. Vänta, kom ni upp vid de här arenan? Ja. Alltså, har ni kommit dit när man ska flyga igenom massa spikar? Nej, nu har jag det. Okej, ja, då är du nästan vid mig nu. Det är en till grej. Oh shit, jag klarar det! Okej. Okay. Jävla sjukt ställat. Okej, okay, checkpoint igen! Mm, då är det här där man ska gå igenom massa block. Oh crap. Ja, det var definitivt... Alltså, hur, nej, vad Marcus, fan håller ni på med? Oh jävlar, aj, vad håller du på med? Vad fan alltså, håller du på med? Nästa del var förresten typ 5000 sådana här block man skulle sprängas igenom. Som jag nu då painstakingly gjort. Nej, vad fan, jävla skit, det var 12 sekunder kvar. Ja, det är inte ens nära slutet. Man kan gå två olika håll. Ja, din jävla Mario-jävel här, tror jag. Alltså, nu är den här helt ursink. Är du fortfarande där i början och håller på? Jag vet inte om den går längre att klara, för den var helt ursink. Ja, jag tror det går. Eller om den är helt ursink så kanske den inte kom ut än för den hoppar på. Är du, den är över 20. Kraften blev nollad. Det var lite. Det räckte efter han skulle hålla streaken om att inte var nollad. Ja, just det. Men alltså, han vann sin första och blev nollad sin andra. Ja. Mm. Han är bara så här på extremer liksom. Mm-hmm. Det var ny börjar, tror jag. Ja. Ja, okej. Okay. Ja, men då får jag och Elias varsin sekund. Så jag vill tacka. Ja, och så vill jag tacka. Vad fan, du måste säga någon. Men du vill tacka den, du vill tacka. Ja, du vill tacka, du vill tacka. Pessan mig. Tacka. Är du han inte? Du stalade för mycket. I alla fall, tack så mycket för att ni var med och tack så mycket till alla som har kollat. Glöm inte tumma upp och prenumerera på extra kanalen om ni vill se mer Mario Maker 2 race mellan oss och ha det så bra. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!